berätta mer. Ja, jag är alltså VD och chefredaktör på UNT. Jag har varit ungefär 2 år, kommer innan dess från Sveriges Radio. Och jag har funderat mycket över alltså hur kulturjournalistikens roll nu och framöver. Hur kommer den att förändras och hur kommer den att se ut? Och tillsammans med vår kulturchef Lisa Irenius så spånade en del om just litteraturbevakning och litteraturkritik. Hur ser den ut idag? Hur skulle den kunna se ut framöver? Och jag kan tycka att i mediebranschen idag så är kulturjournalistiken satt lite på undantag, så att säga. Och det har bekymrat mig lite. Och därför så har vi sett det faktiskt nästan som en markering från vår sida också, att faktiskt gå in i det här på allvar och fundera över hur ser framtidens kulturjournalistik ut. Så vi har diskuterat och funderat på många olika sätt. Det verkar som att jag hankar av. Jag gör så här. Men vi har diskuterat och funderat på många olika sätt hur kulturjournalistiken skulle kunna se ut. Om man tänker några år framöver, hur tar vi del av kulturupplevelser, hur tar vi del av litteratur, och skulle vi kunna vara med och delvis vara en sån katalysator? För det finns ju väldigt många goda krafter kring litteratur. Så i det här projektet som vi har gjort så har vi samarbetat med bibliotek, med förlag och ju också gjort en hel del egna event, arrangemang kring litteratur. Så jag tänkte gå igenom och visa lite hur vi tänkte, och allt började egentligen på bokmässan, inte i höstas utan hösten innan, där vår kulturchef var. Och lyssnade på en rad olika föredrag, föreläsningar, dragningar kring social läsning. Alltså man vill dela läsupplevelser med andra, man vill göra det på många olika sätt. Det finns ett uppsving för bokcirklar, en diskussion kring litteratur. Det finns olika typer av digitala former för att diskutera böcker med varandra, sajter, diskussionsgrupper. Och det finns nya möjligheter där som inte har funnits tidigare. Då har vi funderat på hur skulle vi kunna vara med i det här, och vad säger det oss om hur kulturjournalistiken, inte minst med fokus på litteratur, skulle kunna utvecklas? Och då landade det i ett projekt där vi har tittat mycket på e-böcker. Så vi började faktiskt precis före jul 2012, så gjorde vi en deal med ett förlag om att vi skulle släppa Merete Lindströms Dagar i tystnadens historia gratis för våra läsare i några veckor på vår sajt. Och då bad vi vår litteraturkritiker Therese Eriksson, när hon läste den här boken, att faktiskt på allvar anteckna ner. Hon är en person som antecknar mycket när hon läser, och antecknar mycket i marginalerna på böckerna när hon läser. Och att göra det systematiskt under tiden som hon läste, med de tankar som väcktes kring hur hon skulle skriva recensionen i slutändan. Så gjorde hon. Så då la vi ut hela e-boken med hennes anteckningar i marginalen. Så det innebär alltså att du kunde följa, nu är det lite svårt att se på den här bilden, men du kunde följa hennes läsning med understrykningar, med kommentarer, med pilar, med symboler, med ett hjärta någonstans, med stora frågetecken någon annanstans, samtidigt som du publicerade den färdiga recensionen. För om man tänker på hur vi har recenserat litteratur traditionellt sett i medier, så har vi har försökt hitta en recensent som är så relevant och intressant som möjligt utifrån den bok vi ska recensera. Recensenten har haft boken, den har skrivit sin recension, vi har publicerat recensionen. Och det är en ganska sluten process, när man som läsare måste veta rätt mycket om recensenten kanske för att förstå varför den här personen läser den här boken på just det sättet. Men det här var ett sätt för oss att öppna den processen. Då kan du faktiskt följa med recensenten och se hur har han eller hon reagerat på olika ställen i texten och varför. Och hur blev den slutgiltiga kommentaren, den slutgiltiga recensionen. Så det här var det första exemplet som vi gjorde. Och då gjorde vi också stort uppdrag till tidningen 7 sidor. Där vi just diskuterade social läsning, diskuterade hur den här diskussionen om litteratur håller på att utvecklas och ser annorlunda ut nu jämfört med tidigare. Och det här fick vi väldigt mycket reaktioner på. Väldigt många samtal, väldigt många som tyckte det var spännande. Så vi bestämde oss för att utforska den här tanken vidare på många olika sätt. Vi fick mycket reaktioner i sociala medier också. Så nästa exempel som vi gjorde var mer debattbok. Som var Lisa Bjurvall, Skrivbordskrigarna, som Ulrika Knutsson recenserade. Så att vi försöker också hitta en kombination som vanligt mellan recensent och bok som vi tror är intressant. Och så det var nästa exempel där Ulrika recenserade Lisas bok då, Skrivbordskrigarna.
Vi samlade alla de här e-böckerna på vår hemsida som man kunde gå in och läsa. Vi hade diskussioner med läsare i sociala medier om det, också bad om tips på andra böcker de kunde vara intresserade av. Och hade diskussioner med förlag som var väldigt generösa och som alltså lät oss lägga ut under en begränsad period de här e-böckerna för gratis nedladdning. Så vi har också vidgat vårt kontaktnät och fördjupat vårt kontaktnät mot förlag och bibliotek inte minst. Nästa exempel var att vi lät två litteraturkritiker med olika ingång, Lavin Mottadi och Jonas Malmborg, recensera boken Förortshat av Johanna Langhorst. Och då, för att man skulle förstå vilken recensent som hade tänkt vad när den läste boken, så fick de olika färger. Så Lavin har skrivit i grönt och det räcker som Jonas anteckningar i lila. Och då kan man också se var reagerar de på texten. Och reagerar de olika eller likt? Reagerar de på samma platser eller på olika platser? Kan man läsa sig till någon sorts slutledning i det? Och det var intressant också, för deras perspektiv är ju väldigt olika. Vi har en uppväxt i Gottsunda, en uppväxt i Östermalm, och det handlar om förortsperspektivet i stort. Så ett sätt att se de här personerna med så pass olika utgångspunkter, läser de olika eller läser de likt? Och när är det likt och när är det olika? Sen ytterligare nästa steg blev att vi så att vi gärna ville ta med läsare, intresserade läsare i allmänhet in i det här projektet. Så då gjorde vi en deal med Novelix så att vi fick flera ex av Joyce Carol Oates novell Nattsidan. Och vi valde novell för att det skulle vara en förhållandevis låg tröskel. Många skulle kunna vara med, många skulle kunna vara intresserade. Så vi fick läsare som ville komma och hämta en bok eller höra av sig, så skickade vi Nattsidan till dem. Och sen hade vi två, vi hade översättaren och vi hade vår egen recensent som var med vid ett möte där läsare kunde komma, diskutera de här böckerna med översättaren och med vår kritiker och lämna in sina egna anteckningar i novellen. Och det blev en otroligt spännande kväll. Här är några av de läsare som var med. Vi gjorde så att vi samlade, vi bad alla säga något eller några ord som de associerade med novellen när de var färdiga. Och vi gjorde ett ordmoln av det, där man ser de ord som blev störst, de är de som nämndes oftast. Så det gav också liksom en visuell bild av hur tyckte läsarna det var att läsa Nattsidan. Det var en otroligt intressant kväll med enormt många pålästa, intresserade personer som verkligen liksom var nere och diskuterade på väldigt hög nivå kring den här novellen. Och sen så publicerade vi en e-boksversion med alla anteckningar, de som hade varit med och lämnat in, både recensent och de andra. Nu är det ganska litet så det är svårt att se, men här är någon som undrar varför översättaren skriver Valpurgisnatten istället för Valborg. Någon tycker att det är svårläst, någon annan tycker att det är träffsäker beskrivning av ett ytligt samtal. Någon tycker att det här är mer anteckningar, alltså att det är mer lite introvert, att det är anteckningar, det känns som en personlig beskrivning, lite för eget bruk. Här är någon som drar en längre slutledning. Någon som har en väldigt liksom personlig betraktelse i. Någon som skriver sin egen association, out of the blue into the black. Så att varje läsare fick sin egen färg och sin egen, någon fick kursiv och så för att vi skulle kunna skilja dem åt. Och så kunde man läsa och följa ett stort antal personer, men det var väldigt intressant för att det visade sig att relativt ofta så reagerar de på ungefär samma passager i novellen, men väldigt olika. Så det var som att samma sorts passage väckte tankar så pass mycket så att man började anteckna. Men ofta så var reaktionerna rätt olika på de här passagerna. Men det var ett jättespännande experiment att titta också. Hur såg det här ut när väldigt många var inne och läste? Liksom som en böljande diskussion när man läser den här novellen. Nästa experiment var att låta en författare läsa om sig själv. Så Malte Persson publicerade för ungefär 10 år sedan en novell som heter Fantasy, men nästan om den och antecknade vad han tyckte om sin egen text 10 år senare. Men det är också spännande att se, vad reagerar han på i sin text och var? Istället för att man ber honom skriva en färdig text om vad han nu tycker om texten han skrev, så får vi följa hans resa, vad han tänker själv när han läser.
Och på det här sättet, genom att experimentera så här, så har vi fått väldigt många olika dimensioner i läsningen. Och också fått mycket kommentarer. Och jag hoppas att vi också har hjälpt till att stimulera till ett ökat läsande. Vi gjorde också ett arrangemang ihop med Stadsbiblioteket. Där Merete Mazzarella och Jons Sjögren antecknade marginalerna till en bok av Therese Söderlind. Och sen hade vi ett arrangemang tillsammans. Där läsare kunde komma och vara med och diskutera med recensenterna. Så att vi har jobbat på olika sätt med att försöka fundera på vad innebär begreppet social läsning. Och kan vi ge naturligtvis de som läser tidningen någonting extra. Men också hjälpa till i en större diskussion om hur läsning kan utvecklas. Och hur ser läsning ut på sikt? Och vad finns det för nya grepp, metoder, experiment som man kan göra kring läsning idag som faktiskt inte gick att göra för bara något år sedan. När vår kulturchef började fundera de här banorna på bokmässan för 1,5 år sedan så tänkte han, det vore spännande att experimentera kring social läsning. Kanske kunde man göra någonting kring e-böcker. Men tekniken är nog inte med oss. Det är därför vi har väntat ett par år. Och sen började hon själv scouta runt och fundera och insåg att det finns en rad ganska enkla lösningar som gör att man kan göra det här tekniskt mycket, mycket enklare än man kunde bara för ett par år sedan. Så det här sättet att jobba med e-böcker, det har hon i princip snickrat ihop på några kvällar hemma själv. Det är ingen stor IT-avdelning som har varit med. Det är ingen stor IT-lösning i bakgrunden, utan det här har hon i princip gjort ihop. Och det här fick vi alltså Stora journalistpriset för. Och det var första gången på väldigt, väldigt länge som en kulturjournalist var vår kulturchef som fick priset. Och väldigt, väldigt länge sedan man uppmärksammade överhuvudtaget någon kulturjournalistik utanför Stockholm. Sen funderade vi på vad säger det här oss då om andra delar av kulturlivet? Finns det andra områden som vi ska kunna fundera på ett liknande kreativt sätt? Och var hamnar vi då? Så nu är det en lösning här strax före jul kring konst. Om ni har en uppkopplad smartphone så kan ni gå in på den här adressen unt.se/konst så kan ni följa med konstkritikern på en utställning som var här i Uppsala och ta del på samma sätt av vad konstkritikern tyckte. Och så att det vi vill göra då med konst, då vill vi att folk ska kunna ha med sig det här på själva konstutställningen, alltså gör vi det i mobilen. Den har de flesta med sig. Och då gör vi det så vi kan gå på konstutställningen med mobilen och på det sättet följa konstkritiken är med dig på utställningen. Och du kan vara med konstkritiken och ha liksom en diskussion med konstkritiken på via mobilen. Och rent konkret då, så såg det ut så här. Här är vår beskrivning som vi hade i tidningen. Kulturchef Lisa, häng med kritiken. Och utställningen handlar om då en stipendiatutställning på Uppsala konstmuseum. Och här sen så förklarade vi grundtankarna och så där i tidningen också. Hade självklart en vanlig recension också av utställningen. Men i mobilen så såg det ut så här när man loggar in. Det kan man fortfarande göra och titta. Där vi förklarade hur vi hade tänkt. Och så här kunde det se ut. Och fotograferade vi av varje rum och sen är det vår konstkritiker som har varit inne och klottrat på konstverket. Så han har ritat för att visa hur han tänker, vilken typ av linjer han ser och skrivit vad han får för intryck. Och även då faktiskt inte varit så här tvärsäkert. Blir det för strömlinjeformat och snällt? Så att han är inte så tvärsäker i det, utan det här är på något vis mitt i hans process, precis som när litteraturkritikerna skriver i marginalen mitt under sin process. Det här är ju innan han har satt sig ner och liksom skrivit en färdig recension och skrivit vad hans slutsats är. Och så här har det gått vidare då från rum till rum. Så ifrån varje rum så hade vi bilder då där vi gjorde olika typer av utifrån vad han tyckte var mest relevant i det här rummet och han reagerade mest på. Och sen till slut då så. Under varje bild så finns det möjlighet för dig som går och tittar på konstutställningen att också tycka till och fundera. Och det här, för oss har det varit väldigt spännande. Konstmuseet är jättenöjda. Jag tycker också att det har varit otroligt kul. Det ger ju dem en chans att nå en annan sorts publik och få en fördjupad diskussion och relation med publiken som de har.
och vi har fått rätt mycket uppmärksamhet också kring själva lösningen. Och vad jag vet så är det faktiskt ingen annan som har testat vare sig litteraturkritik eller konstkritik.